klart för start. De är iväg. Starten har gått i Svensson Ledger 2024. Och ett Chamil får en bra start. Det får också tre Duke of Hastings. Tas lugnt från början. 8 Lord of Carthago och 10 i Squire Hill. Även lugn start är det på nummer två Kjell Roar. Där framme nu 4 Jobbro och 6 Amazon hittat varandra. Invändigt 4 Jobbro och 6 Amazon utvändigt som 3a. Hittas 5 Anno som är fint med ihop med 7 Trickstar som utvändigt om sig. 8 Lord of Carthago. 1 Chamil går vid rail. Följer ryggen på nummer 5 Anno. Rids avvaktande gör nummer 10 i Squire Hill. De kommer in för att möta publiken. 10 i Squire Hill har utvändigt om sig 2 Kjell Roar. Nummer 6 Amazon för fältet i Svensson Ledger. För nummer 4 Jobbro, 5 Anno, 7 Trickstar som 4 sitter i andra spår utvändigt där, 8 Lord of Carthago som 6a, nummer 1 Chamil med varvet kvar till mål. 6 Amazon pumpar på där framme, känns väldigt löpsugen för dagen. Den som släpar är alltjämt nummer 10 i Squire Hill in i den andra kurvan. Den lutar lite upp för 6 Amazon. Sitter där framme under Oliver Wilson. 4 Jobbro ungefär 2 längder efter bakom som 2a. Som 3a 7 Trickstar utvändigt om nummer 5 Anno. Längre bak då nummer 1 Chamil sitter vid rail. 8 Lord of Carthago utvändigt om sig. Följer med nummer 1 Chamil precis bakom. Det gör 2 Kjell Roar. 3 Duke of Hastings är näst sista häst. Och nummer 10 i Squire Hill avslutar allt jämt där de är på väg nerför. Nummer 6 Amazon, 4 Jobbro är med där för 2 längder efter nu. 5 Anno, 7 Trickstar, fortsatt 3a, 4 som 5a. Nummer 1 Chamil, 2 Kjell Roar, 8 Lord of Carthago och kämpar lite med tempot nu. Det gör också nummer 3 Duke of Hastings och nummer 10 i Squire Hill som inte får kontakt med klungan. De har alldeles strax avverkat den bort till långsidan, går in i den sista svängen. Fortsatt nummer 6 Amazon, 4 Jobbro, men 6 Amazon är pressad, 4 Jobbro utvändigt, ser stark ut. Ett Chamil kommer upp som 3a, som 4, 5 man och riden, 2 Kjell Roar ser stark ut, 8 Lord of Carthago återkommer. Nummer 7 Trickstar har i princip tagits upp och bara manas lite lätt där bak ihop med nummer 3 Duke of Hastings, 10 i Squire Hill, de känns avhängda den trion. Men 4 Jobbro går starkt ihop med nummer 1 Chamil, nummer 6 Amazon har brukat mycket krafter och kan inte, det kan 2 Kjell Roar däremot som hotar. 1 Chamil, 4 Jobbro, 4 Jobbro är ju fullständigt heroiskt där framme, har ju legat där framme hela tiden. 1 Chamil utvändigt, 4 Jobbro utvändigt, 1 Chamil, 4 Jobbro. Som trea nummer 2 Kjell Roar, bra spurt ner från av 5 Anno, men 1 Chamil gör det igen för en urstark 4 Jobbro. Nummer 2 Kjell Roar, 10 i Squire Hill avslutar jättefint till fjärde, 5 nummer 5 Anno, och så var det väl 6 Amazon.